Ja, Lena, men Norrliden, jag vet inte riktigt hur det är i Norrliden. Trivs du? Det är jättebra. Det finns två affärer nära. Är det mataffär, menar Ja, två du? mataffärer. Det finns dagis och det finns skola ända från klass 1 till 9. Det är nära till havet. Det kanske tar 10 minuter för mig att cykla ner till havet. Det är jätteskönt på Ja, sommaren. härligt. Vad har vi mer? En kyrka finns det också. Och bibliotek. Jag älskar ju böcker så jag är på biblioteket kanske en gång i veckan och lånar böcker. Och sen går det många bussar. På morgonen går det en buss var tionde minut. Oj. Går det en buss på morgonen. Vad bra. Så missar jag en buss så är det okej. Då tar jag bara nästa som kommer om 10 minuter. Vad Jättebra. Vad tycker du om att bo i centrum då? Det är väldigt bra Det tycker är jag. det. Ah, det är nära till allting man behöver. Och det är ju nära till bion till exempel. Jag går ofta på bio om jag kan. Och det tycker jag är väldigt roligt. Det finns många kaféer och restauranger i centrum. Jag tänker när du bodde på Öland så var det så lugnt och skönt. Är det inte lite mer stressigt inne i stan? Jag tycker att det är bra, för jag tycker om när det är lite mer folk som rör sig och det händer lite mer. Jag störs inte av ljuden som är i centrum. Och det finns ju ett museum också som jag brukar gå till ibland. Nackdelen med att bo där jag bor, det är ju det att man kan ju inte gå, jag kan ju inte gå in till jobbet. Jag kan ju gå, men det tar ju kanske 30-40 minuter. Så ibland tänker jag ju att en fördel med att bo i stan som du gör, det är ju att det tar kanske 5 minuter för dig att gå till jobbet. Annars tycker jag att det är bara fördelar med att bo i Norrliden. En annan fördel att bo där jag bor, det är ju att det är nära till vårdcentralen och till tandläkaren till exempel. Det tycker jag är bra. Ja. Du har all service i närheten. Ja, det har jag. Perfekt. Ja, jättebra. Vi säger det. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då.